Jag går på en stig. Jag har aldrig gått förut. Det skymmer. Klockan är ungefär 4:15. Den 4 februari. Du susar i träden. Var är jag någonstans? Jag tar mig försiktigt framåt. Längs stigen. Vart tar stigen vägen någonstans? Ja, här är den nog. Ja, man ser inte så mycket nu. Här är nog stigen. Jag går den där istället. Här var det blött eller vad? Ja, här kan nog stigen. Här fortsätter nog stigen då. Jag hoppas det. Ja, det blir spännande. Se vart den leder någonstans. Ja, jag återkommer senare.